Okej, detta är lite kul, men i lördags fyllde jag år, jag köpte mig den här nya klänningen. Och redan nu började spekulera sig hur många timmar vi har på sig den här klänningen. Är det inte lite komiskt? Hur många timmar på mig den här klänningen? Kan man ha den en dag eller får man ha den två dagar? För varje gång ni klagar på att jag har samma tröja på mig varje dag, så ska jag ta och köpa mig en ny tröja varje dag. Så ska vi se hur många tröjor det blir på ett år. 365 dagar på ett år. Leverantörskompaniet.